funkar. Hur går det, Rickard? Pumpar. Han stod lite. Filmar också. Ja, då är vi här igen. Vi har gjort vad då? Vi har spelat in bas. Och Rickard? Hej. Vi har riktat fel, vi har tajtat till grejer. Trummen och allt. Tagit lite bilder också har vi gjort. Ja, vi har mest flummat omkring, fast vi har faktiskt gjort en del grejer. Ja, och solo också, gitarrsolo var senast, men fast, hur gick det, Blomman? Inte så bra. Inte så bra. Jag får spela, eller jag får göra det sen. Här är min gura. Vadå min gitarr suger? Den är bäst. Här är våran rigg för idag. Men det här är maskot, kom och kolla. Här är våran rigg för idag. Bas. Visa vår maskot nu. Det här kommer ni dyka upp i lite videos nu efter ett tag. Så här ser han ut. Eller är det en hon, eller vad är det? Det är en han. Ni får jättegärna gå in på vår sida och ge den ett namn, om ni vill. Och lite feedback. Så kommer vi utse vinnaren. Och kommer bli den här krabatens vår maskot då. Så vad tycker ni det ser ut som? En Carl Bertil eller en Olof eller en Magdalena? Vi får välja. That's up to you.